På något sätt har Ash Ketchum blivit världens mest kände Pokémon-tränare. Emerald Ville har siktet inställt på att sno den titeln, för hon tänker inte låta sig besegras av någon sketen 10-årig pojke. Absolut inte. Så hon kommer att ta med oss på en fartfull resa för att söka efter och förhoppningsvis fånga flest av de små söta monstren. Och kanske har hon balls som lilla Ashton saknar. Så låt oss nu se om The Green Envy Emerald Deville lyckas fånga dem i akten Gotta Strip Them All. Yeah, you.